Hallo, ich glaube, ich habe Roblox. Pet Simulator. Ja, wir spielen Roblox. Da kann ich umblenden, ja, mit Skriva. Das sind wir spielen, ja, ja, man. Oh, Karriere-Soccer. Ge inte bort den där just då. Den kan vara bra att ha ett tag. Och Emil, ge mig. Åh oh, jävlar. Emil, give it to me. I'm gonna give it to you. Min kostar ett Emil. Den där kostar mycket mer. Give it to me. Du kan få guldiga cyklopen också. Så, bli redo. Yay. Wow. Gustav, sett ut dem. Det finns två tassar där uppe. Där ser du dina saker. Nu kan du sätta ut fyra dagar. Oh, där kommer gulden. Gold Cyclops ut. Oh, vem är det där för någon? Jag tror man kan ha två, en ute. Nej. Du kan ha fyra ute. Oh, nu skickar jag en trend. Vilket bättre, det där var ju svindyrt. Jävlar vad var den där var. Mm, det var. Vilken ska nu? Blixten. Mm. Så, men det är krysset är ju där. Kan man... Får tycka där då? Vad får jag? Jävlar, tack Emil. Jag håller på att träna med någon annan nu. Han ger mig två eldvattenmeloner. Hur tar man coins då? Tryck på. Anfall. Du kan ha fyra i taget. Var det bra eller så? Jag har jättemycket pengar. Du ligger redan längre. Du ligger ganska långt upp just nu. Och så är vem under... Du, Gustav, du ligger aldrig under mig. Jag är så jävla bra. Fast Gustav, jag har... Tänk på att jag har 27 pets. Vad är det? Tänk på att jag har 27 gubbar. Ta kistan. Tänk på att jag har 27 gubbar och du har 8. Ta den här lilla kistan, Gustav. Här är en liten kista. Gustav, här är en liten kista. Gustav! Gustav! Står och hoppar här. Ta den här kistan. Nu ska jag gå och köpa ett ägg om jag kan. Ja, det kan du. Kanske jag får se. Det där är äggen alltså. Mm. Du kan köpa... Hur mycket kostar det sista ägget? Det kostar... miljarder. Den här samlar jag till. Eller den. Just den saken jag får det här ägget, den kommer du få av mig. Köper den nu? Ja, köper jag. Oh, du fick en elektrisk spöke. Men hur hade du råd med det? Jag har flera miljoner. Du sa att jag låg... Nej! Men det gör det. Så. Jag har råd med allt. Jag har råd med allting förutom det här. Är den bättre än mina andra? Det kan du kolla på hur mycket pengar och snabbheten är. Jag kan köpa till åt dig. Pengar gör en lite. Men snabb är den 1000. Så. Ja, ah, vilket till spöke. Emil, jag tror jag sparar den. Jag vill inte ha den just nu. Vänta, Gustav. Jag tror jag kan... Du kan få två stycken sådana, för jag köpte en till. Men jag behöver en. Men Emil, är de här äggen bra? De är inte jättebra, men det är det bästa du kan köpa, tror jag. Emil, kan du köpa ditt här ägg? Det här ägget. Det här för 3 miljoner. Mm, jag kan få det. Give it to me! Oh, du fick en, vad heter det? Körsbärsapa. Körsbärsapa? Ja, körsbärsapa. Får se här, ska du få se på den? En cherry monkey. Den var ju jättedålig. Ja, och du ville ha den. Jag kan köpa det här ägget åt dig om du vill. Istället. Det är bra. Ja, det är det. Köpa det här ägget till mig. Oh, nu fick du ett av gubbarna som jag gjorde till Albin för första gången. Och han är bättre än mig nu. Ja, men har du köpt en sån här ägg till han? Nu köpte någon sån där, den här ägget någon gång. Jag har aldrig köpt det, jag köpte upp till månaden istället. Jag behöver inte den där, Emil. Kommer man ramla på det här spelet? Nej. Man kan köpa någonting någon gång.
så att man blir snabbare. Nej, jag sa det. Men kan man inte bara zooma ut rakt upp va? Trycka på saker. Vi ska kolla hur fort jag tar lite en peng då. Klart. Och så fick jag typ 270,000. Så min mamma ringde. Att spela har jag nog. Kan inte han ge mig socker? Han kan tyvärr inte det. Ja, han, man kan inte trada med honom. Han satt igång så att man inte kan det. Jag vill inte ha några skötna vattenmeloner. Som gjorde väl. Jag vet inte hur länge jag spelar till massa. 6 minuter, oj. Du glömde säga att videon kanske bara kommer vara antingen 10 minuter eller mindre. Jag är snart en månad. Men jag glömmer inte att säga. Vem är det på min YouTube-kanal? Det ska man inte glömma det. Men. Nej. Jag tjänar cash. Vad är det för något? Nu håller jag på att trada med en snubbe. Försöker få bra saker. Jag har också tradat med någon. Det är bara att trycka på den där om du har två pilarna. Åh, jag vill ha den där guldiga saken. Ge mig guld! Jag vill ha guld! Jag vill ha guld! Åh, jäklar vad han har saker. Ska lägga min tjänst och så, den vanliga. Åh, en alien. Jag vill ha den här guldhedset. Jag vill ha jättebilt typ allting han hade. Vad hade han då? Nej, jag skojar. Han gjorde med saker. Han gjorde med en robot, en monkey. Men jag är bra med den här tröjan. Det började bra för den här tröjan. Nej! Så känslan när jag åker till månaden. Det kommer bli en cringe video för alla går in och stör mig. Och jag har en robot i min. Jag gädde dig en robot just då. Vilken ska jag ta bort för roboten? Du trade med Alden. Han vill inte att någon ska trade med han. Nu håller jag på att trade med den som du utdrar. Jag roboten, både level 1. Hur kan han ha 30 svindåliga djur i den här snubben? Creature tunnel. Hur gör man för att komma till nästa nivå? Jäklar, jag kan ju komma till nästa nivå. Nej. Jag vet, du kan köpa 2 nivåer. Jag håller på en månad just nu. Ja. Vad gör jag här liksom? Vaj. Den här är bättre. Det tar längre tid för mig att ta dem i alla fall. De borde vara bättre. Och de är bättre. Men. Jag vill ha svin mycket guld. Jag fick en. Jag har 1 miljon. Headstack vill jag ha. Jag vill ha en headstuck. Ge mig headstack. Inspelningen är på. Du får det med Nova. Nu måste jag köra och sluta. Det kommer bli en del på. Nu måste jag köra och sluta. Hej då! Glöm inte prenumerera! Glöm inte prenumerera och tumme upp, hej då!